Jag filmar. Du har tagit sönder inget ljud i den nu längre. Va? Hur vet du det? Det började. Där är ljud. Vänta, jag kan koppla in min bil där borta för vi har jättemycket nya låtar. Vad gör du med äckliga ljud? Okej, vi tar det. Du skurar i min mun. Okej, ta det. Men hur är det så ska vi slösa? Vadå, de är typ 3 år gamla. Vadå, de är goda. Nu tar vi mindre. Ja, nu kommer man nudda dina läppar. Okej, du ska göra det på henne nu. Nej. Nu ska hon visst. Jag Jag gjorde gav till det. henne. Ja, då ska ju inte hon göra på mig. Om du Klart. gav till henne så ska ju hon ge, om vi ska byta håll. Nej, vi ska inte byta håll. Okej. Jättebra. Ja, men jag tänder. Och gör det ännu längre in. Ta den. Chocolate. Luke, I am your father. Jag grundar. Alltså varför gör vi detta egentligen? Du blundar som om du ska göra det på riktigt. Psycho bitch. Alltså jag vill inte göra det. Men byt håll då, byt håll. Maria gillar... Byt håll. Jag byter bara fritt. Ja. Give it to me. Ma. Och släm med den nu. Den är Japp. jättefin. Jag hade det hela i munnen ungefär. Vad fan var det? Jag får inte fixa till det med fingrarna, det är som grön. Ja. Jag typ höll på att tappa. Jag bara trycker till den och så bara... Bra härskött. Härskött! Anne, Okej, ta det. hur ska du komma till Daniel imorgon? Alltså vi borde nog gå ner. Jag tycker